Ta katten! Jag fick instruktioner, jag skulle gå som back till vänster och tänka på att kämpa och springa och bara slå långa bollar på bänk. Långa bollar, långa bollar, långa bollar på bänk. Markering killar, markering! Bra Ivo! Se upp han som glider bak hela tiden bara. Ja, jag kände på mig då. Bra, så på jag får stilla bara. Nu kör vi! Jättefint! Bra boll är den. Fan, så jag sprängt upp. Ja, det kommer bort i stolpen här. Jobba hem nu, gul! Upp på mål med oss! Bra. Erik Alvekväll! En dag för inte länge sen gick jag mig till fotbollsplanen ner. Döm om min förvåning, vem tror ni att jag ser? Jo, Bengt som blir tränare nu på äldre år, och center var hans egen grabb, Bengt Junior.